Idag är han det största hotet. Men det fanns en tid då alla västvärldens ledare var villiga att köpslå. They didn't support Saddam Hussein because they loved Saddam Hussein. They supported Saddam Hussein because they hated Khomeini more. Vapen byttes mot olja. We need to sell oil. Okay, you have to have partners. Dagens fiender är gårdagens vapenbröder. Dokument utifrån om vår vän Saddam, torsdag i ettan.